Hörrni, idag ska vi göra en riktig klassiker. Det här, det är pasta cacio e pepe. All right, och som vanligt då, så kör vi det här med GoPro. Skar mig lite i fingret igår där av det här. Cacio e pepe, det betyder ju ost och peppar. Jag ska berätta lite mer om det där. Först ska vi ha i pastan i pastavattnet. Så vi tar och saltar upp det ganska ordentligt. Eller ja, eftersmak. Så. Det här är en spaghetti som vi brukar använda ofta. Det här är Casa di Luca från Zeta. Den här är bronsvalsad så den får den här ribbade ytan. Jag vet inte vad det jävla liv förut när jag använde Barilla. Eller Barilla eller vad vi nu säger då. Och visst, den är kanske inte lika bra. Men den är billig och i dessa tider så får man väl tänka på kanske liksom den vanliga familjen. Vad de ska kunna käka och så här. Så i med en näve pasta. Den här har en koktid på 10 minuter, så efter typ 6-7 minuter då ska vi ta upp den och köra ner den i pannan där den ska få gå klart. Men det här är liksom bra vardagspasta. Det var någon som skrev och tyckte jag skulle göra en video om vilka pastasorter jag använder. Säg till i sådana fall så fixar vi det. Och sen då, cacio e pepe betyder ju ost och peppar. Och i pepparfallet så är det helt vanligt svartpeppar. Och dumt att göra det komplicerat för sig. Det här är liksom Telly Cherry Pepper, en bra peppar. Det är den vi använder liksom standard jämt så. Ska vi se. Ska bara få ner den här så här. Det här steget jag gör nu är inte dödsnödvändigt, men det gör lite skillnad. Nu kan vi lika gärna rosta upp så här mycket. Kan lika gärna rosta på lite till. Rostar man den så här, då får den liksom smaken kommer fram. Det är generellt är det bra att torrrosta kryddor. Det händer väldigt mycket. Om du inte orkar det här, skit i det. Om du inte har någon bra liksom pepparkvarn, det här funkar. Men jag har en annan som jag ska ha ner det här i. Eller jag ska inte ha det här i en kvarn. Jag har ju ett par kvarnar annars. Det här är ju liksom min... Det här är min standard, en Sassenhaus. Men jag har beställt hem Globals nya som jag ska testa här lite längre fram för att se om de är. Men de här är ju svinbra. Man ställer in grovleken här under och så här. Men nu, det här är ju liksom vardagskvarnen. Och den här tänker jag, den ska vi köra ner i en mortel så vi får den extra grov när vi ska på den på maten sen. Sen när det kommer till pecorinon, då är det ju så här. Pecorino är en fårost medans parmesan är en komjölksost. Den här får lite mera tryck i smaken just därför att det får liksom... Ja, fårost blir så helt enkelt. Parmesan, den lagras ju ganska länge. Där får den mycket smak. Pecorino, den lagras nästan inga alls. Eller väldigt lite. Och det gör ju att den blir billigare. Så jag tror att ett av misstagen vi gör här i Sverige är att vi tror liksom att pecorino är någon form av fattigmans parmesan. Det stämmer inte alls. Pecorino är jättegott att ha i matlagning. Det har lite mera drag i smaken kan jag tycka. Parmesan är supergott det också förstås. Men det kanske man har på lite mer mot slutet och så. Ja, så pecorino, den här köpte jag på den här ost- och skärkbutiken i Rosendal här i Uppsala. Den här är en liten specialare, liksom. Den lagrats lite längre. Och, ja. Den var bra tryck i smaken. Ja, och när man ska riva den här då tar man antingen ett zestjärn, det blir jättebra. Jag brukar liksom förriva ganska mycket så här, kolla vad smått och litet det blir. Eller så tar man en sån här. Och så om man river man på den här sidan med de här små, då blir det liksom ganska stora bitar. River man på den här, där det liksom är som bucklor. Då blir det som mjöl nästan. Jag tycker den här är lite klumpig ibland alltså. Jag gillar mitt zestjärn. Okej, den här för övrigt är på 6,5 på en 10-gradig skala. Roterar lite så här, man känner när det börjar dofta. Det här är också min, hej nu ska vi göra pasta panna. Det är en Scanpan Fusion 5. Så jävla bra. Så här, så river vi pasta, eller river vi pecorino. Och nu ska vi ganska mycket. Så, ett mindre berg. Yes, nu börjar det här dofta. Nice. Då häller vi ner det här i den här. Det här är ju alldeles på tok för liten mortel. Jag har ju mycket större, varför tar jag inte den? Vad ni än gör, använd inte färdigmald svartpeppar. Alltså det är, då kan man lika gärna sluta leva. Färdigmald svartpeppar smakar ju inte ett skit. Och den här, alltså jag känner ju ända upp hit hur det doftar.
kollar vi till pastan lite. Så. Och sen så sätter vi den här på svag värme. 4 på en 9-gradig skala. Okej, nu är min professionella bedömning att pastan är redo. Då brukar jag faktiskt göra så här. Jag vet att, jag gissar att ett gäng italienare som kommer att bli tokat på mig. Men jag har i lite olivolja i pannan, så här. Och så har vi i frikostigt med svartpeppar. Så det får sissla lite. Får fram ännu mer smak. Oh, det doftar. Och sen tar vi pastan. Så vi får in svartpepparsmaken ordentligt. Det är liksom, det är ingen idé att hålla på och fega med svartpepparna i det här, va? Så. Och sen. I med resten av pastan. Så. Kan vi laga om. Och nu drar vi ner värmen på den här. Till typ ett minimum. Så här kanske 1 för att ha lite underhållsvärme. Och så har vi på lite pastavatten. Och det här är ju viktigt att använda pastavattnet, för i pastavattnet så finns det jättemycket stärkelse som har kokat ut ur pastan. Det är också därför du vill använda torkad pasta till sån här rätt. Därför då hinner du koka ur mera med stärkelse än om du kör med färsk pasta. Så här, va. Så. Och sen i med ost. Ja, i med rubbet. Och nu då, nu är utmaningen att nu ska vi få osten att mjukna och bilda en emulsion med pastavattnet. Så att det blir liksom creamy. Det ska bli riktigt creamy. Kan vi dra på lite mer värme. Då får man röra lite så här. Och då, det här är ju fördelen nu, att nu blir ju inte pastan trött eftersom att den är ju liksom inte klar. Kolla. Och så får den inte bli för varm, för då kommer osten att spricka. Det är skittråkigt. Så. På med ost. Blir den för lös och mer ost, blir den för fast, mer pastavatten. Så här. Kolla vad krämig. Så bara rör. Så får vi stärkelsen i pastavattnet binda ihop den här härligheten. Look at this creamy goodness. Okay. Smakar vi av en pasta, sen är den redo. Definitivt. Mer salt, lite svartpeppar till. Så vi lägger upp det här. Toppar vi med lite svartpeppar. Lite mer pecorino. All right, nu ska vi ta provsmakar här då. Alltså det här är så sjukt gott. Vad gör vi här nästa? Kanske en så här, en duschapasta. En duscha. Ja, ni fattar vad jag menar. Tryck gärna på like och ni som är enkla pastarecept. Tusen tack för att ni har kollat. Ha det så bra. Hej!